Gråsälen, en effektiv jägare som kan täcka enorma ytor i sin jakt på föda. Den är skapt för att simma långa sträckor och dyka till stora djup. Men när den föds är den nästan helt hjälplös. Och det dröjer inte länge förrän mamman lämnar sin kut. Det är en brutal och tuff start på livet som väntar för dessa vita, fluffiga och bedårande varelser. Här ute, längst ut i kustbandet, är det öde och tomt. Nästan 11 månader om året. Men under 4 intensiva veckor i slutet av vintern samlas här hundratals gråsälshonor för att föda sina kutar. Ja, februari, mars föds oftast en kut. Kan vara 2, men väldigt, väldigt sällan. Och så dias de i 2 veckor ungefär, 2-3 veckor. Och sen efter den perioden så parar de sig nästan på en gång. Så efter bara 2-3 veckor ska den vita sälkuten klara sig själv. Då har den tredubblat sin vikt. I vattnet utanför väntar sälhannarna på att honor som diat klart sina kutar ska vara redo för att para sig igen. Chockade över att bli lämnade av sina mammor ligger sälkutarna kvar på land, ibland i flera veckor efter att mamman simmat därifrån. Men de här öarna är inte en optimal miljö för sälen. Gråsälshonorna föder helst sina kutar på havsisen och den minskar stadigt i yta. Honorna tvingas hitta alternativa platser att föda sina kutar. Något som forskare från Naturhistoriska riksmuseet nu försöker kartlägga. Vi flög från Stockholm ner Hanöbukten, södra Öland, runt Gotland och sen hela vägen upp till Umeå och Stockholms skärgård. För att leta efter gråsälskutar och se hur många det är, men framförallt var målet att se vart de kutar, så är vilka öar den kutar på. Senast Riksmuseet gjorde en kartläggning av sälkutar var för 25 år sedan. Då på havsisen ute i Bottenviken. Men nu ser man allt fler kutar som föds utanför isen, på klippor och små öar. Något vi antagligen kommer att få se allt mer av i framtiden. Vi har inte vetat vart de kutar på land, för att gråsälar kan också kuta på is. Och nu när isen börjar bli sämre så kommer de troligen kuta mer och mer på land, och då är det viktigt att vi skyddar de områdena för om vi vill ha en sälpopulation i Sverige. Det är inte bara viktigt att skydda nya kutningsområden, utan också viktigt att förstå hur dessa miljöer påverkar sälkutens överlevnad långsiktigt. Is är, men det är kallare och dödar bakterierna bättre. Men ligger de så här så ligger de ju i sitt egna bajs och mammans bajs, och det blir som en större grogrund för bakterier. Det finns studier gjorda som visar att dödligheten är betydligt högre när sälarna föds utanför isen. På isen så låg dödligheten på kutar runt 1%, men på öarna så låg den runt 20%, så det var mycket högre dödlighet. Också mycket, mycket högre densitet, så att det är mycket fler kutar på en mindre område. Och det kan ju medföra massa problem med smittsamhet och sjukdomar, och att om de kryper över varandra med de vuxna, att de blir skadade och sådär. Det går liksom en djup skåra. Man ser det när den sträcker upp huvudet nu, så ser man att det går en djupare skåra så här ner i späcket på sidan där, som inte ser något vidare ut alltså. Men ser det ut som att det skulle vara kanske huggmärken, eller kan ni säga sånt från?
Så. Nej, då skulle man vilja titta riktigt nära och känna på det Ja. för att kunna, Oj. Skulle det kunna vara någon gråsälshanne som har bitit. Och sen är det svårt att säga om det kommer överleva och det kommer läka. Vi ser många döda sälkutar. Flera magra och undernärda. Och de undernärda kutarna är ofta angripna av havsörn. Sten Söderlund, som räknat sälar i det här området sedan 1974, ser en tydlig ökning av sälkutar här. Men det större antalet leder också till att det är fler som inte klarar av de tuffa första veckorna. Den här är ju, det är örnarna som har varit på den här. Den är attackerad framifrån med klor här. Och sen har de plockat ut ögat. Det är örnarna absolut. Och det såg vi när vi kom här. Vi hade nästan 40 örnar. Det är naturens gång. Men fisk. Har du ramlat ner? Hur fan ska det gå då? Ja. Ta det lugnt. Kom igen. Så ja. Bra. Den har lite hull på sig också. Men den ska dia ett tag till innan den är sjösättningsklar. De första veckorna i sälkutens liv är hårda med små marginaler och är helt avgörande för dess överlevnad. Vad den vanligaste dödsorsaken är vet man ännu inte. Men forskarna tar med sig några döda sälkutar för vidare undersökningar. Och det här är ju jätteviktigt att veta för att veta vad som händer med sälpopulationen. Vi vet ju att många kutar inte klarar sig, att de svälter ihjäl och så. Men varför? Även under vattenytan ser vi många döda sälkutar. Kutar som inte diat klart ännu. Som inte har hunnit bygga upp det där livsviktiga späcklagret. Det här är antagligen sälkutar som ramlat i vattnet och sedan drunknat. Sälkuten simmar faktiskt inte så bra innan den bytt bort sin vita kutpäls. Den pälsen blir blöt och tung. Om den inte kan ta sig upp på land direkt så har den inte allt för lång tid på sig innan den fryser ihjäl i det iskalla vattnet. Men varför är sälkutarna vita när de föds? Det hänger väl ihop med evolutionen och vart de kommer ifrån och att de började som en art som bara kutade på isen. Och då är ju vit färg väldigt bra för att skydda mot rovdjur och så. Som isbjörnar och örnar och sånt. Och då är ju vit färg bra och sen har väl det hängt med när de har börjat kuta på land. När sälkuten har diat klart lämnar alltså mamman sin kut. Den ska då vara fet och klara sig själv. Samtidigt börjar den byta päls. Den ska göra sig av med sin vita kutpäls och göra sig klar för att gå i vattnet. Tycker att den borde börja byta lite mer päls. Om det gått en vecka sedan alla honor stack. Ja. Sen är ju frågan liksom om vilka faser allihopa är. Eller? Nej, de föds ju inte riktigt samtidigt. Från andra studier på land så verkar det mer utspritt än vad det är liksom perioden när de föds än på isen. Att då är det mera synkroniserat. Ja, men det är olika stadier i utvecklingen. Man kan ju nästan se, om vi säger att den där är nyfödd, den som är så himla liten, så är det ju så den ser ut första dagarna. Och sen går det ju väldigt fort, den lägger ju på sig typ 2 kilo per dag. Så på 2 veckor har den ju ökat till en sån där härlig tjockis. Som den här vita här. Ja. Och sen när de är mätta nog så börjar de ju släppa vita pälsen och ser ut som den fina honan där borta. Som bara har lite kvar på rumpan.
Man har ju hört så mycket hur dåligt det går för dem, att de inte klarar sig. Så jag har nog förväntat mig att se ännu fler döda. Så det är jättehärligt att se en sån där tjock och fin, och den som har bytt päls redan och är för tjock fortfarande. Och en tjock säl är en glad säl. Här har de liksom små vattenpölar de kan öva och simma i, men de som föds på isen är bara rätt ner i havet. Så att det är väldigt flexibel art. De har överlevnadsinstinkter, men de verkar kunna anpassa sig till många olika miljöer. Det tycker jag är väldigt häftigt, och det syns väldigt väl när man kommer hit. När sälkuten väl går i vattnet är det alltså dags att klara sig själv. Och nu ska den lära sig konsten att fånga fisk på stora djup.